valet. Men gör det verkligen någon nytta då? Att jag återvinner sopor. Haven dör, glaciärerna smälter, översvämningar och naturkatastrofer. Min sopsortering kan ju inte rädda... Kanske så inspirerar du till massor som du inte ens vet om. Om många gör lite så blir det många ringar på vattnet. Det kan rädda jorden. Och då får man baka med henne. Alla kanot i storm och så, det här var ingenting.